mitt personliga användande av sociala medier. Det här ska vi gå igenom jätterätt fort, tänkte jag. Här börjar jag min morgon. Det här är en iPad-app som heter Reader. Och den samlar RSS-flöden, det vill säga texter och artiklar från nyhetskällor och bloggar. Ni kanske någon gång på nätet har sett den här symbolen som ser ut så här ungefär. Eller det står RSS. Då kan man få antingen rubrik och en kort ingress och läsa mer, eller också så får man hela artikeln med bilder och alltihopa. Och det som fördelen med det här, jag har alltså inte prenumererat på en tidning sedan tror jag 1998 eller någonting i den stilen, så är det att man kan läsa väldigt många artiklar väldigt, väldigt snabbt. Så att jag går väl igenom ett, det var 250 artiklar varje dag skulle jag gissa på. Och ibland, precis som när man läser vilken dagstidning som helst, så skummar man bara rubriken och man får en känsla av vad som händer, och sen stannar jag till ibland och läser. Och sen det som är intressant, och det här är en blandning av väldigt mycket bloggar som är väldigt, alltså professionella bloggar, och sen en del vanliga nyhetskällor. Och då kan jag sätta ihop min egen tidning, precis vad som passar mig, vad jag är intresserad av, och också vad jag behöver för att kunna utveckla mig själv i yrkeslivet. Och många av de här kommer från hela världen. Och jag kan hela tiden hålla mig uppdaterad, för det är verkligen A och O idag. Om man inte håller sig uppdaterad inom sitt yrkesområde varje dag, då är du borta om ett år, skulle jag vilja säga. En annan, och ni kommer få en lista på alla de här apparna. En del är inte fullt så frugala som mig, som gillar så här bara text, länkar, det ska gå fort att gå igenom. Utan man kanske vill ha mer än lite mer tidningskänsla. Och då finns en iPad-app som heter Flipboard som ger mig just den här lite mer tidningslayouten. Och man kan ha alla sina RSS-källor där, och man kan välja olika teman, att jag vill läsa om världsnyheter eller jag vill läsa om underhållning och nöje eller sånt där. Och då har de förinställt en del källor man kan använda. Men jag har valt att lägga in saker som folk delar som jag följer på Facebook eller Twitter. Så länkar som folk delar i mina nätverk, de fångar jag upp här. Och då kan jag få lite nyheter som jag kanske missar på ett annat sätt, som jag inte ser i mitt vanliga flöde. Och det är väldigt, också väldigt bra. Och man kan se också vem är det som har delat det här. För då kan jag lite grann utgå ifrån vad har den personen för intresse och för trovärdighet och så vidare. Om det är vissa personer som delar, då är det så här, ja, men det här måste jag absolut läsa, och annars fall så behöver jag inte göra det. Sen är det också så att jag delar väldigt mycket av det jag läser, oftast kanske mellan 1 till 5 länkar varje morgon till saker som jag tycker att folk som följer mig borde läsa. Och det är väldigt många som följer mig, framförallt på Twitter, som följer mig just därför att jag är en bra nyhetskälla. Läser de, följer de mig, så håller de sig uppdaterade om vad de behöver veta. Och då använder jag en tjänst som inte kommer med där, som heter Buffer. Så att från Reader, där, som jag använder mest, så kan jag helt enkelt bara mejla till Buffer en rubrik, och så kan jag skriva några vad man kallar för hashtaggar. Du kanske har sett dem på nätet, de här som har ett sånt här staket, och så kanske det står SYO kan vi använda. Så. Och då kan folk som är intresserade av SYO hålla koll på den hashtaggen, och det blir som en egen kanal kan man säga, och då kan man få massor med nyheter den vägen. Så vad den här gör sen, det är att Buffer på tider som jag har satt upp. För det här med tid är också lite viktigt i sociala medier. Jag gjorde en undersökning för
ett statligt verk som hade testat det här med Twitter, och de hade inte fått något som helst resultat överhuvudtaget, därför att de jobbade enligt idén att vi postar när vi kommer till kontoret på morgonen. De jobbade mycket med personer på landsbygden, och den tiden där de postade så satt folk antingen i bilen eller var redan på jobbet och drack kaffe. Så att de fick ingen spridning för att det var fel tid på dygnet. Och jag har lite koll på när är det folk delar. Så jag har satt upp lite olika tider. Så då går det går ut till Twitter. Det går ut till LinkedIn. Och ett nytt nätverk som heter app.net. Det är inte så himla många där. Men nu har ni hört i alla fall. Nu är folk i Skolsverige och känner till app.net. Som säkert kommer bli jättehälsa. Men som svensk kanske man säger så här, men varför delar du inte på Facebook? För det är väl där ändå alla är, eller? Mm. Jag ska säga så här, jag har försökt. Jag har försökt även att dela saker som handlar om Facebook på Facebook. Och det som funkar på Facebook så är det söta katter. Annika gör en film där hon springer barfota. Alltså sådana här personliga saker. Den här typen av lite mer, vad ska jag säga, affärsnyheter eller IT och startups och så vidare. Det flyger inte alls. Så därför så gör jag faktiskt inte det. Det händer någon gång att jag gör det manuellt, men inte generellt. Däremot, Twitter får jag många som både klickar på länkarna, för det kan jag se i statistiken på Buffer. Och likadant LinkedIn, så det är många som delar det vidare i sitt nätverk. Och det är ju viktiga yrkeskanaler. Och där kan man också säga det att skillnaden väldigt mycket på Twitter och LinkedIn, Twitter och Facebook, ser att Twitter generellt sett är mer yrkesrelaterat än vad Facebook är. Och LinkedIn naturligtvis den mest... Även fjortisarna har ju lämnat Facebook. Ja, de är på Instagram. Vi ska prata om Instagram för. Sen använder jag en tjänst som heter Rebel Mouse på min första sidan på min blogg. Och den samlar ihop alla mina länkar på olika medier. Och så gör den en automatiskt, utan att jag behöver göra någonting överhuvudtaget, så gör den en första sida på det jag har delat i sociala medier. Så någon som kommer till min sajt på första sidan kommer direkt se att Annika gillar de här sakerna. Det är Påskön, Social Media Club, lite tekniknyheter och så vidare. Så då kan man direkt få en sån här. Och den här kan man ha antingen på sin egen sajt, eller också kan man ha den på deras sajt, så att man bara har rebelmouse.com och sitt användarnamn. Och då kan man till exempel för sin skola, eller man kanske har en linje på skolan, så kan man samla och dela bra nyheter och bra material exempelvis på det här sättet. Ett annan sak som jag gör, så är det att det här är en bokmärkestjänst som heter Pinboard. Så alla länkar jag delar i sociala medier, de kommer automatiskt, utan att jag behöver göra någonting, så kommer de dit. Och vad gör det? Jo, det är det här att ja, men just det, jag läste någonting för 3 veckor sedan som handlade om det här. Och har jag delat det, så finns det kvar här. Så det här är som mitt arkiv som jag kan gå tillbaka till. Så att utan att jag behöver göra det minsta lilla, så ligger allting här. Och ibland så kan det också vara så att jag delar saker manuellt som... Ja, men det här kan vara bra att ha någon gång i framtiden. Eller det här vill jag ha som en referens. Eller det här var en bra artikel om... någonting jag kanske vill veta. Jag kommer ihåg att jag sprang på en otroligt läcker resedestination. Jag tror det var Venezuela. De ordnade en sån här djungeltur. Jag bara, den här, ska jag resa dit någon gång, så vill jag ha kvar den. Så då sparar jag den här. Så då vet jag att ja, men här har jag mitt lilla lager med saker som ni ser hur många saker det är. Det är allt möjligt jag överhuvudtaget kan intressera mig för. Så det gör det att jag tappar aldrig kunskap, utan jag lagrar den här, och till mesta dels automatiskt hela tiden. Twitter är väl ett av de ställen jag är allra mest aktiv på. Jag delar som sagt länkar här väldigt ofta. Och eftersom jag har Mac så funkar det här programmet som heter TweetDeck även med Growl, som skickar upp såna här notifieringar. Så när jag sitter och jobbar med vad som helst, vilket program som helst,
så poppar de här upp emellanåt. Och då kan jag hela tiden utan att behöva engagera mig ha en koll på vad händer i nyhetsflödet. Och eftersom jag också då till exempel följer CNN och jag följer vissa tidningar och så vidare, så händer någon sån här stor nyhet så vet jag det direkt. Kommer ni ihåg den här Air France-planet som damp ner i Atlanten för några år sedan? Jag tror jag såg den nyheten via Twitter 6 timmar innan svenska nyheterna rapporterade det. Jag satt i, var det höstas tror jag, så satt jag i soffan en kväll, en fredagkväll eller något sånt där. Och då hade jag följt lite grann arabiska våren, vad som hände, och det hade legat kvar i Twitter någon sökning på det, och plötsligt så bara boom, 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 det gick liksom tweets hela tiden på just den här lilla hashtaggen, och jag bara, vad är det som händer? Så jag letade upp Al Jazeera, och där var det någon nyhet, jag tror det var någon inspelad in en intervju med amerikanska försvarsministern eller något sånt där, och jag bara, men vad är det som händer, varför det är liksom 19 döda, det är militär överallt, vad är det som händer? Sen tog det Al Jazeera, tror jag, flera timmar innan de började publicera, och svenska nyheterna, det var fortfarande flera dagen efter som det kom upp. Så Twitter är otroligt spännande som en nyhetskanal på riktigt stora händelser. Och när man ser Twitter så här så kan man tycka, gud vad förvirrande. Men det är inte så förvirrande. Här är alla mina meddelanden. Här är sådana som nämner mig, som direkt vill prata med mig, som skriver till Annika här. Här har jag direktmeddelanden, där man bara vill prata med en enda person. Här har jag mina vänner, sen är det några kolumner till här med folk som är lite amerikaner, som är så här branschkändisar som jag följer av yrkesintressen. Och sen så just när det händer till exempel Syrien, nu inbördeskriget, ja men då sätter jag upp en sökning och så förföljer jag nyhetsflödet. Och blir det lite tråkigt, ja men då tar jag bort den och sen kanske jag lägger till någonting nytt. Så jag har hela tiden koll på det som jag är intresserad av. På Facebook så skulle jag nog vilja säga att 85-90% av min aktivitet är i privata grupper som har med mina intressen att göra. Det här är en grupp som heter Swedish Accelerators som jobbar med nya svenska företag. Och det är väldigt mycket både på Twitter och Facebook där man frågar om information. Vet ni någon som? Vad tycker ni om det här? Jag skulle behöva tips på och så vidare. Och det här gör att många säger att ja, men det här med sociala medier, det tar sån himla tid. Jag skulle säga snarare att jag sparar tid. För jag kan släppa ut en förfrågan så här att jag skulle behöva det här. Ge mig tips. Jag kommer ihåg för några år sedan så skulle jag hjälpa en kund och de hade rätt många målgrupper. En grupp var sjuksköterskor. Och jag jobbar inte med vården. Jag tänkte, vad hittar man liksom vårdpersonal någonstans? Och så gjorde jag lite googlingar. Jo då, det fanns en del där. Jag hittade några sajter, men det var väldigt lite. Och så lade jag ut det på Twitter och sa, vad hänger sjuksköterska på nätet? Och så började rasa in svar. Och det var så här, ja men min fru är sjuksköterska, eller min flickvän pluggar till barnmorska, eller min fru är läkare och här. Och då visade det sig vara jättemycket stängda forum. Som det är där de hänger bakom lås och bom. Och de blir väldigt svåra att hitta i en vanlig sökning, för de har inte så himla mycket information på sin första sida och folk länkar inte så mycket till dem och så. Så jag skulle säga att rätt använt så gör man att sociala medier kan spara otroligt mycket tid och hjälpa en att göra ett bättre jobb, men också att kommunicera med rätt. Men allting handlar ju om vilka följer du. Om du bara följer folk som skriver så här att nu har jag ätit kött och potatis till lunch, ja då kommer det inte bli så himla roligt heller. Och följer du folk som har bra saker att säga så blir det mycket intressantare. Och en stor skillnad mellan Facebook och Twitter så är att Twitter hade redan en modell från början där jag behöver inte följa någon och ni alla kan följa mig.
Medan Facebook från början hade en modell att om du ska följa mig så måste jag följa dig. Det vill säga en synkron följningsmodell. Och sen har de lagt till att man kan också följa någon som inte är kompis med en. Men det där ligger kvar lite grann. Så att Facebook är ju ofta en mer privat. Man har sina gamla klasskompisar. Man har kanske grannar. Man har vänner. Man kanske har några man har träffat professionellt. Men det är ofta en mindre grupp. Medan på Facebook, jag säger på Twitter, om du vill följa Obama så kan du göra det. Om du vill följa en av som jag tycker är mest spännande personerna i skolvärlden, Kristina Alexandersson, så kan du göra det utan att hon behöver följa dig tillbaka. Och det gör det att Twitter är väldigt bra på just den här professionella biten. Men jag skulle också uppmuntra er att Facebook är jättebra för de här stängda grupperna. Jag har ett helt gäng stängda grupper. Man kan ha öppna grupper också som vi har för Social Media Club till exempel. Som alla kan gå med i. Och just yrkesmässigt. Jag vet att många mindre företag som idag använder Facebook som ett liksom informellt intranät. Man kanske inte ska skriva affärshemligheter. Men just för diskussioner och sånt där funkar det jättebra. Vi gör det faktiskt. Precis. Ja, det är jättebra. För där får man snabbare svar än på skolan. Och jag har ju också sett utomlands är ju LinkedIn har ju liknande saker och är väldigt poppis. Många exempel Holland och Tyskland och väldigt sådär. Men det jag har sett i Sverige så är det att det är oftast mycket, mycket segare. Det är inte alls samma aktivitet som det ofta blir på Facebook. För folk är mer på Facebook i Sverige. Instagram nämnde det. Och det håller ju faktiskt på att bland ungdomar ta över Facebook. Historia. Och det är ju inte så kul, konstigt, för hur kul är det att ha mamma på som kompis när man är tonåring? Det kanske man inte vill. Så Instagram har ju blivit en stor grej. Och det är också det att ungdomar är mer bildintensiva idag. Och då är det ju tur för Facebook att de köpte Instagram för $1 miljard. Eller hur? Så äger de båda två. Jag tycker att det som händer på Instagram, det börjar bli i vissa klasser väldigt mycket. Man använder det på fel sätt. Man använder Instagram för att kränka. Och jag tycker speciellt, ja. Kan du lite kort, du kanske kommer till det här, beskriva skillnaden på Facebook och Instagram för oss som inte riktigt. Absolut. Facebook kan ju bara, du kan dela artiklar, du kan skriva bara en statusuppdatering med text, du kan dela en foto, du kan dela en video. Instagram är bara bilder med en kort text i huvudsak. That's it. Det är en enkel bilddelningstjänst och så kan du lägga lite filter på de här bilderna och göra dem roliga. Och Facebook har också infört nu liknande filter om man vill använda det. Men den här bildkommunikationen, du kan inte dela några artiklar eller bara skriva en text eller någonting sånt på Instagram, utan det är bilden i fokus. Men jag tycker någonstans att det ni också bör ta med er idag, det är att faktiskt initiera en diskussion i era skolor, om ni inte redan har gjort det, kring hur beter vi oss mot varandra i sociala medier? Hur ser det ut på min skola när det gäller mobbing och trakasserier i sociala medier? Och framförallt på Instagram, för det börjar komma en hel del. Någonting som många ungdomar har börjat använda sig av Snapchat, som också är bildbaserat, men där bilderna försvinner efter 8 eller 10 sekunder. De raderas inte, men man kan inte komma tillbaka dem längre. Jag har också hört att flickor så unga som 13 år börjar lägga upp mer eller mindre nakenbilder på sig själva. Och det är också en sån här sak att förstå dem verkligen vad det kan leda till. Även om det inte leder till någonting i den omedelbara, alltså nära sfären, så blir de ju väldigt lätt ett offer för att den bilden sen dyker upp i någon porrannons på något väldigt oseriöst ställe. Så att
den typen av utbildning kring både det positiva och det negativa med internet, den diskussionen måste man ta idag. Vad är det vi vill ha för samhälle? Och just när det handlar om mobbing och trakasserier. En fråga till bara. Ja. Kränkningar, när du säger, som har blivit vanligare på Instagram, är det att man gör bilder då? Typ, ja, av varandra, alltså, som man inte tycker... Mm. Fula bilder eller sånt där. Det har ju funnits en hel del på YouTube med riktigt grova videor av vissa, alltså, gentemot vissa ungdomar. Det var faktiskt en tjej som fick en nedtagen. Hon gick till, tror hon gick till domstol till slut. Eller polisanmälde, men de fick till slut tag på de tjejerna som hade lagt upp den. Och det var så här: du är en hora, du ska dö, i princip hela videorna. Det var riktigt kaos. Men ofta får man inte tag på de som står bakom det. Och det är ju ett problem att du kan ha anonyma konton. Så här ser Instagram ut egentligen när man söker. Det finns en söktjänst som heter Statigram där man kan då titta på. Här tittar vi på Oskarshamn, bilder från Oskarshamn. Och man kan söka på sin skolnamn och se vad är det som finns på eran skola. Vad är det för bilder ungdomarna lägger upp där? Eller om det blir vissa nyckelord och sånt där som blir kompis. Vad är det som publiceras? Så här kan man, utan att behöva vara medlem själv på Instagram, så kan man se vad är det som publiceras. Och den ligger i den här länklistan som ni får också. Jag kan säga att jag har gått ifrån själv att använda Instagram. Och det beror väldigt mycket på att jag gillar inte Facebooks regler när det gäller bilder och så vidare. Jag använder Flickr istället, som egentligen är en rätt gammal fotodelning. Den första stora och riktigt stora fotodelningstjänsten som nu har, just när det blev sånt jättehallabaloo kring Instagrams användarvillkor, så släppte de lägligt en väldigt bra iPhone-app eller mobil-app. Så jag har alltså gått tillbaka till att använda den. Och på Flickr kan man också, nästan alla bilderna ni ser i den här presentationen är tagna från Flickr. För folk lägger upp sina bilder man får använda och man kan söka på licenser. Så att de här bilderna, alla bilderna jag har, är okej att använda. Och det här är från Kristina Alexandersson. Hon jobbar på .se med ansvarig för skolfrågor. Och hon har blivit internationellt berömd för hon har tagit mängder med bilder med Star Wars-figurer i helt annorlunda situationer. Så hon har faktiskt blivit internationellt erkänd på den saken. Och hon är lite rolig för att följa faktiskt just i skolfrågor. För hon använder nätet väldigt, väldigt bra. Så det var därför jag ville ta upp och visa hur det ser ut när man använder Flickr. Och det är väldigt många företag som använder Flickr som en liksom fotoarkiv. Och ni skulle kunna använda till exempel på skolan, om ni tar lite mer, vad säger, officiella bilder, så kan ni använda Flickr som ett fotoarkiv. På YouTube så, som jag sa tidigare inledningsvis, så laddar jag upp varje månad mina vad heter det, videos från Social Media Club. Jag gör också lite grann intervjuer med svenska startup-människor. Här är grunden av Mr. Green Casino. Och det här är också jättebra. YouTube är faktiskt världens näst största sökmotor. Och det finns otroligt mycket bra kunskap där. Och det är väldigt lätt också att lägga upp egna videos av varierande längd. Så jag tycker att använd det i skolan. Använd det för att göra reklam för er skola och så vidare. Sen så Bambuser är en svensk tjänst där du kan livestreama video antingen från din dator eller från mobilen. Och den byggdes som ett egentligen demokrativerktyg från början. Och de gjorde något år sedan, tror jag, en deal med Associated Press, AP. Så att alla bilder ni har sett på TV från Syrien kommer från Bambuser. Därför att det kommer inte in några journalister helt enkelt i Syrien. Så alla de här bilderna som jag har tagit här, det är olika personer som har tagit dem.
och dokumenterar egentligen vad som händer då med bombningar och övergrepp och så vidare. Men man kan också hitta folk som lagar mat, man kan hitta såna här konferenser, så det är väldigt många olika som använder typer av innehåll man kan hitta på Bambuser. Från supertrivialt till väldigt allvarligt. Men det är en väldigt enkel app att använda om ni vill till exempel livestreama med video en olika saker. Och det som är intressant är också att det finns möjlighet för publiken att i realtid chatta tillbaka. Så jag har kört, jag har haft en hel del konferenser och då har vi filmat med Bambuser. Och då har jag haft folk faktiskt som har suttit i Australien och USA och skrivit frågor tillbaka. Så jag har plockat upp dem och sen har jag ställt frågan då till föredragshållarna efteråt och plockat upp dem. Så det är faktiskt väldigt roligt. Har man elever till exempel som kanske är sjuka eller på annan ort, jättebra sätt att använda för distansundervisning för att du kan prata. Så det är en väldigt, väldigt, så utforska gärna Bambuser. Den är gratis om man inte ska ha en massa, det finns företag så här, både många man kan stänga ner och sådana saker. Men generellt sett så är den gratis. Jag har inget tv-abonnemang eller tv-licens. Så där kollar jag och min dotter, vi kollar bara på video på nätet. Jag använder en tjänst som heter Frequency som aggregerar video. Det är dels sådana saker som mina vänner delar via Twitter och Facebook. Men det är också specifika kanaler som jag har sagt. Till exempel som Al Jazeera, BBC News, olika sådana här digitala tidningar som har video. Så då kan jag bestämma återigen mitt tv-innehåll om man säger så helt. Sen har Al Jazeera, de har också en live-tv-app som de vill ha uppdaterade deras livesändningar så kan man köra den i paddan. Så jag brukar ställa den i badrummet och så får den stå och gå medan jag gör mig i ordning på morgonen. Så har jag. Den är faktiskt mer lättflyttad än tv kan man säga. Och min dotter, hon kollar bara på TV4 Play och SVT Play. Hon blir, alltså jag kan säga hennes frustration över att Melodifestivalen när hon inte börjar när hon ville, när hon var hemma hos mormor, den var det här med tv som ska börja en viss tid, det håller hon inte alls med, utan den ska börja när hon tycker. Jag är också podcastnörd. Jag har lyssnat på otroligt mycket podcast. Och det är alltså ljudfiler som du kan ladda ner i din telefon eller MP3-spelare. Och det är ungefär som man kan säga, tänk dig en nyhetssändning eller ett dagligt program eller veckoligt program om olika ämnen. Och det finns otroligt mycket spännande saker. Det finns en hel del från Sveriges Radio som ligger uppe där om man vill ha svenska saker. Det finns en del svenska podcast. Som här till exempel Nördigt, Camilla och Mirejas podcast, Fri Tanke och så vidare. Jag lyssnar på väldigt mycket på amerikanska podcast, dels som handlar om teknik och IT och sen en del om hälsa och träning och sådär. Och då har jag alltid liksom ny information när man vet, man står och diskar eller man städar eller man målar eller ut och springer och sånt där. Så all den här tiden som jag inte kan liksom utnyttja till något annat vettigt så har jag en podcast i öronen. Ibland ljudböcker. Men fördelen med podcast är att man behöver inte betala för dem utan de bara dyker upp där i flödet. Bara synka in telefonen så ligger de där. Så det här är ett otroligt bra sätt för ny kunskap och hela tiden hålla uppdaterad kunskap. Någonting som tillsammans med Instagram, nu, den här kapar lite grann i toppen här ska jag säga. Som tillsammans med Instagram har blivit otroligt populärt det senaste året så är det Pinterest. Hur många har talat om det? Ja, några stycken. Framförallt bland kvinnor ska jag säga så har det blivit otroligt poppis. Och ni kommer ihåg den här tjänsten jag använde som jag nämnde tidigare, Pinboard, som funkar upp alla länkar som jag delar. Man kan säga att Pinterest är lite samma tanke att man ska kunna spara länkar man gillar. Men Pinterest är mycket mer visuellt så du har alltid en fin bild till.
Du kan göra vad de kallar för board, som egentligen kategorier. Det har blivit väldigt, väldigt poppis bland modemänniskor och bland inredningsmänniskor, för det är ju väldigt bildbaserat någonstans. Själv så, jag är inte så jätteaktiv på Pinterest, men jag sparar recept i lite olika. Så att senast igår så var jag inne, vad är det där receptet på kokosbröd nu igen? Och sen då kan man följa vissa såna här boards av olika saker man är intresserad av, eller lägga upp själv. Om man får uppdateringar om någon följer den. Och jag om man frågar en sak. Va? Får jag fråga en sak? Ja. Jo, jag satt och funderade. Jo, hela friden får du gärna att det här är ditt liv. Det här är egentligen inte så mycket nej, på. Nej, allt du berättar om här nu så är ju hela ditt liv handlar om det här. Ska man dessutom hinna läsa böcker, man ska inte promenera, man ska sköta sitt liv, man ska vara social med andra människor. Alltså vi har 24 timmar, vi är fortfarande människor. Och allt det här nya ska rymmas. Så vänta för mig hur du gör. Multitasking. Jag lyssnar på podcast medan jag säger, nu är jag inte så mycket för att promenera, jag springer hellre. Men när jag är ute och springer så lyssnar jag på podcast. Men då lever du ju liksom i en bubbla. In i en värld, men du är inte med utanför. Jo, men det, alltså, kan jag säga så här, springa själv i skogen, det är så här. Jag, ibland stänger jag av för det är strålande dagar, vi njuter av naturen, men när det är så här snöglopp och grått och halvtrist så gillar jag mitt lilla bubbla rätt mycket. Det kanske ingen av några bonsfrågor, jag vet inte. Jag tror att man går nog snabbare till viss del. Sen skulle jag också vilja säga att jag är nog mer social nu, med sociala medier, för vi har väldigt mycket, vad ska jag säga, vi träffas på olika tillställningar i livslevande livet än jag var tidigare, skulle jag nog vilja påstå. Alltså när du pratar nu, det som drabbar mig direkt, det är teknikstress. Ja, men jag stänger av rätt. Nej, men jag. Ja, du får det. Ja, jag håller på. Sen handlar det också om effektivitet. Jag menar, har man inte tid en dag, det är inte så att jag sitter och kollar Facebook var 50 sekund. Jag kanske gör det några gånger om dagen. Eller jag bara ser, har någon pingat mig? Nej, okej, fine. Så jag är mer inne på folk som svarar mig än att sitta och läsa någon feed hysteriskt hela tiden. För att hänga på din fråga lite grann där. Jag tänker det vi möter i skolan mycket, det är ju, och det som är det stora samtalsämnet, vet i alla fall på vår skola, det är ju den kära mobilen. Mm. Och den är ju numera då fastvuxen i handen mer eller mindre. Ska den vara med på lektioner eller ska den inte? Och i så fall vilket syfte? Eller ska vi släppa det helt fritt för alla ska få vara uppdaterade hela tiden? Jag vill bara höra dig resonera kring det här som lever i den här världen. Alltså om du skulle få en åsikt eller prata kring det. För det är, ja, vi vet inte vad vi ska göra ibland. Jag skulle vilja säga så här. Om det är så att man inkorporerar mobilen i undervisningen, ja, i annat fall inte. Och det handlar om att jag har ju jobbat väldigt mycket med konferenser till exempel, där vi har tre skärmar, tre projektorer så här. Där vi har en som går på vad man kallar en backchannel eller bakkanal på Twitter, där folk diskuterar det som sägs på scenen. Nu är det inte sagt att man kanske ska göra det i grundskolan av vissa skäl. Och sen så har vi då den här live-kanalen för bambuser, där man har en livesändning och folk kan chatta hela tiden. Det kan addera väldigt, väldigt mycket bra saker. Det har hänt några gånger att det har spårat ur och blivit pajkastning, kan jag säga. Vid några få tillfällen, och då har det varit väldigt kontroversiella ämnen ofta som har diskuterats. Men jag skulle vilja säga så här, jag är inte säker på att framförallt grundskolan kan klara av det. Jag tror att där behöver man, i synnerhet idag med alla socker och spannmål som ungarna smäller i sig, att man ska nog försöka begränsa och hålla fokuset på det man håller på med. Så jag skulle nog säga, stäng av mobilen. Därför vi skulle kunna applicera det idag till exempel. Ja. De flesta, nu kan jag inte se bakåt, men jag tror inte det är någon som nästan... Hur hade du känt och hur hade vi, om alla hade uppe här sina iPadar? Jag är van vid det. Ja. Men jag tror det där är också en fråga. När man blir äldre, då vet man lite väl att det här kan jag, det här behöver jag inte spendera koncentration på. Eller jag känner att
det här, just nu sa han någonting som var jätteintressant, nu lyssnar jag. Men det här är inte så intressant, nu kan jag liksom koncentrera mig på mobilen eller kolla mejlen eller någonting sånt där. Men... Ursäkta, jag har bilen här utanför och det är bara 2 timmar att stå där. Spring ner och betala för bilen. Jag måste gå. Är det några fler? Men jag tror att jag är inte så säker på att ungdomar kan hålla det fokuset, skulle jag vilja säga. I alla fall inte större grupper. Så jag tycker nog att där stänger man av. Tack så mycket. Sen kan det vara en annan sak att man kan jobba med att se hur kan vi inkorporera mobilen i undervisningen. Speciellt om det är så att A, de flesta har en internetkoppling på sin mobil och B, vi kan, kanske inte då finns datorer och laptops i skolsalen. Då kan vi använda det som ett konkret verktyg för skolarbete och research. Då har vi ett syfte med den. Så där tycker jag att man får ta en övervägning. Så. Sen ska jag också prata om mejlen, jobbar jag naturligtvis jättemycket med, det gör väl alla i dessa dagar. Men det jag skulle faktiskt inte vilja prata så mycket om den, utan om den här integrationen man kan göra med, det finns ett tillägg som LinkedIn har köpt som heter Reportive. Så då för varje person, nu tittar jag på mig själv här och inte den som jag mejlades med, men så kan jag se vilka sociala nätverk är den jag pratar med aktivt på. Jag kan se senaste uppdateringar. Och då kanske jag kan skriva någonting personligt för att se att den här personen har kommenterat på någonting. Eller de är sjuk eller vad det är. Så att vi ser allt mer och mer den här typen av sociala medieintegrationer med olika andra typer av produkter. Som mejlen till exempel. Och då ställer ju också frågan att om man inte finns i sociala medier överhuvudtaget. Om jag googlar, om jag ska anställa någon av er och googlar och ni finns ingenstans, vad säger det mig? Det skulle jag vilja säga som arbetsgivare. Jag skulle, om inte vederbörande är en fullständig stjärna, så skulle jag börja dra öronen åt mig. Men det leder också till vikten av att ha koll på sin online-profil. Jag skulle ha ett möte med en person för något år sedan och så googlade jag honom. Och då hittade jag två till tre personer med det namnet. En var den här personen jag skulle träffa. En så var någon IT-människa som bodde någon annanstans. Den tredje, eller eventuellt var det någon av de två första, var en dömd pedofil. Jag jobbar ibland med en av Sveriges bästa sökoptimerare och han får ofta frågan att men om någon googlar mig så kommer hemska saker upp, vad gör man då? Han berättar bland annat om ett fall om någon tidigare landslagsidrottare som hade blivit dömd för väpnat rån, och det var 15 år sedan, och sen då har avtjänat sitt straff. Driven ut företag, googlar man på hans namn så kommer då bara det här väpnade rånet upp och sen lite Bibelns artiklar. Och jag kan säga att det enda man kan göra det är att dränka såna här resultat i positiva, egenpublicerade saker. Och det kan vara i sociala medier, det kan vara ens blogg, man hittar på andra sätt att vad ska jag säga, trycka ner de gamla resultaten och publicera upp sina egna. Och det här blir viktigare och viktigare för ens profil. Hur ser det ut när man googlar mig? Vad får man upp då? Och då är det också viktigt att tänka på att gör inte det med den webbläsaren ni normalt brukar använda. För då kommer Google automatiskt visa det som ni var tjänstvillig och visa det som den tror att ni vill se. Utan använd en kompis dator eller någon ny installerad webbläsare som inte har alla de här kopplingarna. Så det är viktigt att också där prata med era ungdomar. Vad är det man ser när man googlar dem? Vad är det man ser om jag går in och ska anställa någon av era ungdomar? Vad ser jag då på Facebook på deras namn till exempel? Och har man ett vanligt namn? Jag har en kompis från Indien, han heter Mahesh Kumar. Vet ni hur många Mahesh Kumar det finns i Indien? Jag tror att det är typ 1 miljon eller någonting i den stilen. Eller Anna Svensson tror jag är Sveriges vanligaste kvinnonamn. Och då handlar det om att
hur står man då ut om man har ett sånt här vanligt namn? Så att jag vet att det här är Anna jag ska anställa och inte någon annan av de övriga 3000 andra. Så det där blir viktigare och viktigare. Hur står jag ut? Hur gör jag mig speciell? Just ur sökperspektiv. Sen ska jag också, som ni inte kanske har så mycket nytta av, men jag använder väldigt mycket så här dokumentera när jag är ute och springer och när jag tränar, så har jag hela tiden små fina kartor på vad som händer. Och det är också en av de här sociala medierna som jag ibland inte och alltid publicerar på nätet. Och är med i ett sånt här socialt nätverk, fast jag är inte så jätteaktiv. Jag publicerar mest träningsresultat. Men det finns en hel del sådana där också. Och här har ni alla de tjänsterna som ni får i presentationen. Jag ska säga att den här finns på slide, hela presentationen. Slideshare.net/AnnikaLidner.